God morgon mina damer och herrar. Idag händer det grejer på Freewater-kanalen. Vi ska ut och fiska gädda och det här är mitt favoritfiske. Grunt gräs, liten sjö, bland stora vitfiskar, braxar och mörtar och allt fan vad det är. Känner du vad det luktar? Ja, luktar gädda. Det luktar gädda idag. Nej, det är jag, Johnny bakom kameran. Vi inväntar Oskar, våran kock. Han ligger och sover än så länge och ska lämna barnen på förskolan. Vad kommer du börja med? Fatboy, givetvis. Det här är det bästa fisket det är det. för ett sånt drag. Vi ska ta lite Fatboy-snack ute på sjön, men... Häng med på resan, det sent kommer glömma, hoppas jag. Där satt det! Oh jävlar på lilla! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! I det här videoklippet har vi tänkt köra en liten tävling som vi gjorde i förra, för det var så fruktansvärt uppskattat av er. Det bara small in kommentarer. Så vi pratar om det. Gissa största gäddan i vikt under dagen. Och vinnaren skickar vi en Fatboy till. Ja, och någon lite mer godisbit. Ja, vi kan plocka upp en liten påse alltså. Vi gör det. Alltså det här är ju mitt absoluta favoritbete när det kommer till såna här grunda grässjöar. Man söker av, men du kan också sakta ner, låta den hänga i vattnet, leta efter fisken. Precis vad vi gör idag, jag och Ludde. Vi är på en grund sjö. Vi vet att det finns stora gäddor här. De käkar brax, det är höst. Det som är med gäddorna så här på hösten, enligt mig, när man kommer till sådana här ställen, det är att gäddorna ofta är på konferens. Det vill säga att de samlas på ställen där betesfisken är liksom. I alla fall de stora gäddorna. Så att vår uppgift idag, det kommer bli att söka tills vi hittar var exempelvis braxen befinner sig eller var de stora gäddorna är. Så att det här kommer bli väldigt spännande och häftigt. Jag börjar med en Fatboy i färgen, hjälp mig, lekbraxen heter den. Och jag tror att man får experimentera lite idag. Det här är lite mer naturtrogen färg. Som jag tänker mig att gäddorna kanske går igång på ifall det är som så att de käkar brax här just nu. Eller mört eller något annat. Men om det är som så att det blir trögt eller vi inte får någon fisk, så kan ju det bästa trixet ibland vara att dra på någonting som retar upp dem. Typ en röda mattan är en av mina absolut favoriter. Alltså även kallat Felix då. Men jag har en inre känsla av att bara vi hittar var de kan befinna sig och lyckas presentera betet bra, då kommer vi att kunna bli lyckligt eller rikligt belönade. Där satt första. Så jävla liten är inte den här. Oj, nu är han igång. Jävlar. Alltså det här var riktigt superduper hugg alltså. Bra Johnny. Alltså grejen är att de här gäddorna, de kommer liksom... Wow. Dra hela båtjäveln alltså. De här gäddorna kommer med sån kraft och fart. Det här är typ en 5 kilos. Har jag inga vikter nu? Oj jävlar, den är ännu större. Är den större? Ja, den här är större. Jag behöver typ hoven. Behöver hoven? Oj, den är stor. Det här jävlar vad fin den är. Ja. Oj, vad den... Fy fan. Vilken monstergädda direkt alltså. Det är ju helt otroligt. Ser du vilken stor gädda? Ja. In med den här nu. In med den. Åh. Jävla kung han är alltså. Jävla kung han är. Skopar upp den direkt. Första firren. Och nu mina damer och herrar, om det här blir den största fisken, vilket inte ska bli, så är det ni som ska gissa vikten. För att den som gissar närmast på den här, den kommer vinna en liten godispåse från alla Freewater Pictures. Med bland annat Fatboys. Fan vad kul, vilken start Johnny boy. Oj, ser. Ja, jag ska ta... Oj, den är stammig madame. Den lossnar, perfekt. Ja, den lossnar. Det här är helt perfekt ju. Nu ska ni få se. Lekbraxen, Fatboy. Fantastisk färg när man fiskar sådana här områden. Man måste presentera betet och försöka efterlikna det de ska käka. Syrbraxen, lekwater på toppen. Ja,
den är fantastisk. Och här har vi gäddan här nere, den som ni ska gissa vikten på. Första fisken. Vad är det som händer? Första driften i princip. Det här kan gå bra. Det är riktigt hett ute idag. Men vi ska på 10 plus idag, eller hur? Ja, det ska vi. Ja. Hej då kompis. Den är stor den här gäddan. Ludde. Adios amigos! Jävla konung du är. Men det där är helt otroligt. Det är första fisken. Det är första driften. Det är höst 2023. 2022 va? Ja. Stenberg! Stämpa! Fan vad nice väder vi har här. Vad kul! Pissväder hela vägen hem. Fan, här kommer Le Grand Chef alltså. Ja. Ja hörni, nu har vi fått lite besök här i båten. Så jävla härligt! Va? Hallå! Tjena! Fan vad fint. Oskar kommer med kaffe och förberett lunch. Man Det vet, blir att, fin lunch idag. Jävla kara alltså. Oj, oj, oj. Så. man vet att när Oskar är med då blir det lunch. Annars måste man Annars förbereda magen på att det inte blir något idag. Så är det. Johnny, vill du ha en cup eller? Ja absolut. Men Du jag hade ju vill... tagit Stenberg va? Ja, jag har druckit. Där satt den. Liten, det är en liten pytte. Min andra fisk, den är faktiskt större än min första, så det är ju alltid någonting. Mitt byte till Dileva börjar ge resultat. Shit, den här var inte den vackraste jag hade sett. Men kul. Den kan bli gäddmat till det jag ska fånga alldeles strax. Fan, jag tänkte visa en grej för er tittare. Vad tror ni om den lilla skapelsen? Det är alltså en 10,5 centimeters fatboy. För de gångerna man vill downsiza lite, kanske på vårarna eller stå och fiska med ett haspelspö. Fiskar lite småfisk som Ludde gillar. Det sjuka Eller? är att man kan få riktigt stora gäddor på småbeten också. Har man fått. Tobbe fick ju fan en, vad var det? Exakt 14 kilo på Vänern. På en liten... På ett bete som var så här stort typ. Ja. Nej, det är verkligen inte att välja bort, skulle jag säga. Fatboy är ett stort bete. Även fast det är 13 cm långt så har det mycket kött liksom. Väger 100 gram. Det här kommer väga en 50-60 kanske. Perfekt att stå och leka lite med haspen. Jag tror det här kan vara ett litet så här trick för att få fisk. Det tror jag med. Ja, Så säg är- så då. Så vi säger så. Jag tycker vi driver på. Där satt den! Oh jävlar på lillan! Oj, den är stor! Nej, det är inget bra, den är stor alltså. Oj, på lilla prototypen. Oj. Det är en fin fisk Jag ju, skulle Ludde. gärna vilja hova den här så inte jag blir av med Ja, jag ska draget. bara få upp Johans bete så ska vi hova den Jag här står och till. prövar prototypen. Hinner göra 5-6 kast. Sitter en helt okej gädda. Jag hade nog velat lägga ankar också egentligen. Ja. Men... Oj, den där Ludde. Hur stor är den gubben? Men 5 kilo kanske. Det här är ju Ja, coolt den på är riktigt. större. 6 kanske. Är det så? Oj, vad fin den är. Oj. Där kan jag inte ta. Oj. Den är superfin Lubbe. Oj, vilken jättefin. Ja, den är större än så. Den är... Oj! På Gratulerar. lilla fatboy. Första fisken för den där jäveln alltså. Oj. Och så smäller det på en sån här schysst gädda. Oj, vad den är rossig. Ja, den är riktigt rossig. Och den här guldiga färgen som din. Ja, Ja, den här är... Den är tung. Den är det är tung och fin. riktigt fin alltså. Oj. Wow! Vad roligt! De mår bra i den här sjön, gäddorna alltså. De käkar brax, de käkar mört, de käkar andbebisar.
Såg ni? Fan vad nice! Oj. Vad hände där? Ja, gädda en till det. Coolt. Nu igen. Nej, satt den. Men det här är mindre gädda alltså. Men såg du vågen? Det är sån här vacker jävel. Oj, oj, oj. Den här får du av mig, Stenberg. Så, hej då. Sådär, 2 kast, 2 gäddor. Bara se så den här plogen alltså. Ja, 5-6 kilo kanske för er som gissar. Vi är ju en jättegrund sjö. Fiskar inne i gräset. Och varför Fatboy är så jävla bra är för att den har ju en liten... Alltså den vill ju jobba uppåt i vattnet. Den jobbar ju inte ner som en wobbler med sked utan den vill uppåt. Så att går du in i gräs, ja men veva på den lite då. För då kommer den stiga och inte liksom veva ner i gräset. Och sen om du får gräs på krokarna så går faktiskt betet ganska bra ändå. Den behåller gången trots att du har lite skit på krokarna helt enkelt. Det skulle jag säga 2 nycklar till varför den är bra på när man fiskar in i skiten liksom. I'm in a hurry. I've got a very important phone call to make. Ja, det blir steak sandwich idag. Och jag har ju förberett lite grann hemma. Så att jag har gjort en chimichurri hemma. Lite stekt lök och en majonnäs. Det är ju det jag gjorde. Och resten är ju att vi ska steka på lite kött. Värma på mackorna. Bara montera ihop lite goda grejer. Vad mer kan man önska? Stora gäddor, gott käk och en liten bira, alkoholfri, 0,3. Eftersom vi kör bil och vi kör båt idag. Vad har du för tips med bröden där, Oskar? Jag har kört majonnäs på bröden innan jag steker dem. Och det kan man ju tycka låter lite konstigt. I alla fall tyckte jag det i början. Men alltså helt ärligt, det är ju inte konstigt. För majonnäs, det är bara olja och ägg. Och det är ju helt normalt att steka saker i olja. Och ägget gör att det blir lite krispigt och gött. Så att det är ingen dum idé. Ja hörni, Bibsen från Didriksson. Ni vet ju att vi har ett samarbete med Didriksson. Självklart tycker vi grejerna är bra eftersom vi jobbar tillsammans med dem. Och vi provar deras grejer. Men nu har vi kört de här Bibsen under ett bra tag. Och jag skulle vilja bara visa er att de är förstärkta i knäna. Som ni ser med galon. De är förstärkta i rumpan. Det är där man blir blöt. Och vi har provat många olika bibs. Men de här är helt magiska. De är så robusta, hållbara, vattentäta och alla funktioner som Didrikssons fisketeam nu tillsammans tagit fram gör att det sitter som en smäck. Kan dra över dem över powerbootsen eller stövlarna. Och jag fullkomligt älskar att fiska i bibs. Det passar hela tiden. Så att söker ni ett par bra bibs så tycker jag verkligen ni ska gå in och kika på de här. Nu käkar vi. Vattnas det inte i käften hos tittarna nu så det kan inte vara alltså. Och då får man fan byta kanal illa kvickt alltså. Jesus Kristus, vilka jävla gäss alltså. Ja, men nu fick man upp lågan här igen. Vi har fiskat på och bara haft snärtor efter. De vill inte hugga, de bara pillar på betorna. Kom vi hit, lite grumligare och så dyker upp ett stort brackstim framför näsan på oss. Så nu tror jag faktiskt det är bara att hålla i grejerna. Någonting har ju hänt, solen har ju kommit fram. Ja, Det är ju det är klart svårare här, nu liksom. alltså. Gäddorna generellt sett, de blir nog inte mer huggvilliga när det är så soligt som det är nu. Alltså är det någonstans de är så är det i sånt fall här. Kolla gäddan där, kolla där. Det där var en fin.
Var det fem gädda? panners. Var det gädda? Ja, den var inte efter. Den bara simmade runt. Okej, Vad men sjukt. då tycker jag vi ska lägga här. Ja, det där var en 5 kilos typ. Eller vad tycker du? Ja, jag tycker det. Alltså, Där stod det också gädda. Ja, precis. Oj, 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 vilka bollar det blir. ja. Oj, vi lägger drag här, för Ja, här är de. lägg. Men någon till chans, Ludde, tror jag att vi kan få på det där Brattenhavet. Ja, ju längre solen går ner. Ja, det där var sista kastet då. Vi ger upp för idag. Eftermiddagen var ju riktigt tuff. Solen kom fram, gäddorna la av totalt. Alltså inte ens de små gäddorna vill hugga längre. Så att vi packar ihop. Men jag säger så här, tack för att ni tittade. Och glöm inte att gissa vikten nu på gäddan. Jag ska tillägga också att om det är som så att det är flera som gissar rätt på vikten, då kommer vi att lotta ut en vinnare. Så vi ses nästa gång, hörni. Kör hårt!